Caroline Montgomery var en av två döttrar till Henry Montgomery och Barbro Söderberg. Hon växte upp i Stockholm med skolgång i Djurgårdsskolan och tog studenten i Ahlströmska skolan. Caroline kom att studera juridik vid Stockholms universitet och hon var även under första halvan av 1980-talet ledamot av kårstyrelsen liksom ordförande i sociala och förvaltningsutskotten. Efter jur. kom Caroline Montgomery att arbeta i resebyråbranschen innan hon satsade på studier vid Handelshögskolan. Hon var ledamot av kyrkofullmäktige och visordförande i kyrkorådet i Oscars församling. Caroline Montgomery som var gift med Björn Håkansson blev bara 41 år gammal. Maken Björn donerade senare 2001 ett klockspel om 25 klockor till Oskars församling till minne av hustrun Caroline. Nedtill på gravorden står måttet Gardes bien, som betyder ”Vakta väl”, en Montgomerys valspråk. Denna ursprungliga normandiska ätt finns förutom i Sverige och Frankrike även bland annat på Irland, i England och i USA. Bland annat återfinns valspråket i den officiella vapenskölden för Montgomery County i Maryland, USA.